Ett bra och enkelt verktyg att använda sig av i skogsarbetet är NPK+. Metoden som står för naturvärde, påverkan, känslighet och plusvärde. Att genomföra en NPK+-bedömning tar inte lång tid. I och med att metoden tar hänsyn till både biologiska och naturvårdsmässiga aspekter är den också ett utmärkt underlag till blå målklassning. Syftet med NPK+ är att erbjuda ett verktyg som alla kan använda för bedömning av vattendrag utan kemiska prover, vattenhovar eller limnologer. När man har fältinventerat och beskrivit vattendragen enligt NPK+-metoden sammanställer man resultaten på en karta. Det ger en bra överblick över vattendragens naturvärden, påverkan och känslighet. Förståelsen för vattenlandskapets olika värden kan utgöra ett viktigt planeringsunderlag vid åtgärder i skogsbruket. I det här kapitlet lär vi oss hur man känner igen vattnets naturvärden, hur man läser av tidigare händelser i vattendraget och går på djupet med NPK+-metoden.